är mest taggad på att sjunga. Jag tänkte på en rad som är jävligt nice. Ja. Det är, vi kan göra vad du än vill. Låta vår historia bli film. Dessa härna drömmar bli till. Mm. Nice. Vi kan göra vad du än vill. Låta vår historia bli film. Vi skrev en text som blev egentligen min första svenska text som jag någonsin skriver. Det är en sjukt bra låt redan från början. Det är det som gör det här jobbet så jävla lyxigt.